Hej och välkommen. Och vad önskas I idag då? Vad ska vi göra för att få någon service på det här stället? Men Wilhelm, var det så otrevligt? Mamma och pappa, ni måste vara tysta. Mamma, jag behöver nya skor. Alltså, jag förstår inte. Hej, god dag. Vill du ha ett work? Va? Ta en ny jobb om inte. Dagny, har du dagens tidning? Välkommen till Ånge köpcentrum. Är du utbildad nurse? Nej. Stopp, stopp, stopp! Jag är tokig! Utbildad doktor? Nej, inte heller. Hello! Och vad får jag för det då? Va? Ja, men jag studerar någonting som motiverar mig att tyst. Ekonomist? Nej. Men vad har jag gjort för fel nu då? Vad gör du med mig nu? Kakunda! Ja! Nej. Social worker? Nej. Ja, men... Kanske flaska vin. Hello. Spanish teacher? Nej. Ja men du skulle ju ha vin, sa du ju. Ja, jag ska inte ha någon vin, det är min fru som ska ha vin. Jag ska ha en... Anna! Kom till pappa! Kock? Va? Va? Ja, du vet, chef? Ja, ah, okej, okay. Oh, nej. Har någon sett Olof? En flaska vin. Två flaskor vin. Var är katten? Ja, två blickar. Yay! Katt, jävlar, jag går hem nu.